kommer från ett företag som heter Teenage Engineering. Vi gör hårdvaruprodukter, syntar, högtalare. Jag heter David Eriksson. Här är vårt garage. En annan bild på garaget. Tredje bild. En bild som det ser ut nu. Alldeles för många skrivbord och alldeles för mycket skräp. Vi har blivit lite fler människor med tiden. Vi var fyra som startade det 2009. Nu är vi någonstans strax över 20. Så vi håller på att experimentera med mindre skrivbord. Det funkar inte särskilt bra. Det är liksom en pall så att vi skulle få in 50 pers i samma lokal. Men det var ingen som gillade idén att sitta så där. Ganska farligt också om man backar. Vi har ett litet showroom uppe på Mariatorget där man kan titta och prova våra prylar. Men jag tänkte prata lite snabbt om prototyping portable electronics. Och det är egentligen bara lite ett do's and don'ts, kanske inspirationstalk på hur vi gör grejer. Det här är vår första synt. Det heter OP1. Mycket kretskort inne i en sån produkt. Första produkten ser ut så här. En liten portabel synt som kan spela massa olika ljud och trummor och så vidare. In- och utgångar. Färgkodat user interface. Tillhörande knappar. Vi gjorde en sko som skulle följa med en liten trådlös accelerometer som inte funkade så bra, så vi sålde nog inga av dem där. Men i vilket fall, när vi började med det här så ingen av oss kunde egentligen, alltså vi kunde programmera och vi kunde väl hårdvara på någon slags hobbynivå, men fick väl lära oss ganska mycket hur det, liksom, förmodligen lite grann som alla kickstarters gör idag, the hard way. Man har massa plåtbitar, plastbitar, kretskort, flexar och keyboards, så att vi gav oss på det där och gjorde liksom allting från scratch. Då blir det massa ritningar. Bra ritningar, mindre bra ritningar. Prototyper som det här, det är nog första displayen vi hittade, så då kopplar vi upp det och testar displayen. Ser att det funkar. Sen går man vidare, kanske gör ett litet kretskort som kan driva displayen. Sen fick man bygga ihop det i en liten låda. Första funkar inte alls, så vi gjorde om allting från scratch. Då kom ett nytt kretskort. Vi la massa krut på att göra fin grafik på kortet och alla fabriker i Kina undrade vad betyder de där olika. Det är faktiskt en kart över New York bland annat. I vilket fall, det kortet funkade fint. Så ser man där bak på en liten grön dator. Sen gjorde vi en till pryl som heter OD11, som är en gammal klassisk svensk högtalare från 70-talet. Ser ut sådär. Trådlös. Första prototyperna. Massa kretskort igen. Förstärkare och hemmabyggda. Lite samma som kanske en Raspberry funkar idag. Såhär, lite en embedded Linux-plattform. Givetvis gav oss vi på det igen och gör det från scratch. Kanske inte så smart för det finns ganska mycket färdigt, men man lär sig ganska mycket. Ser det väl ut ungefär så här på insidan. Så gjorde vi en liten tillhörande remote som är Bluetooth Low Energy så man kan styra volym. Sen gjorde vi något som heter Pocket Operators för att komma ner lite grann i pris. Så ser de ut lite grann så här. Ett kretskort, mer eller mindre. Kostar $59. Sitter i princip en liten processor där i som är gjord för att läsa temperaturvärden och sånt där. Sån här IoT tror jag det kallas. Men istället så använder vi den för att skriva synteser och liksom en trummaskin sequencer. Första prototypen faktiskt utan skärm. Planen var inte att ha skärm på dem där, men sen gjorde vi en sån här Donkey Kong LCD. Vi snackat om det så länge så blev det den produkten ni nyss såg. Just nu håller vi på med OPZ, som är vår nyaste synt. Som är egentligen hälften så stor som OP1, men dubbelt så stor som en Pocket Operator. Ser ut så här. Och egentligen nu närmar vi oss just det där med prototypa hårdvara. Den första jag visade, då gjorde vi allting rakt på formfaktor. Supersmå grejer, omöjliga att testa, omöjliga att debugga. Så funkar det inte så det bara kastar det. Så nu har vi börjat göra så här, gigantiska kretskort. Så att i princip så har du liksom alla beståndsdelarna på kortet på ett. Det är så man ska slippa löda, men också ska man testa och debugga väldigt enkelt respektive del. Sen när det väl funkar, då krymper man ner till ett litet kretskort eller kanske till en keyboard, flexibelt kretskort. Och så sen när det funkar så skriver man ett litet program. Då kanske man blinkar lite grann med ledarna. Och sen gör vi väldigt mycket små
jiggar och fixturer för att testa längs vägen. Här är en jättestor LED-testjigg, så vi har 9 olika LEDar i olika färger. Så testar vi alla vilken vi tycker ser bäst ut och lyser finast. Och samtidigt så testar man kanske av knappar och sådär, så att man kan liksom lite billigare sätt för att få reda på vilken hårdvara man ska välja i slutändan. Samma med liksom högtalare, laserskurna, plexiglasprototyper. Testa om högtalaren ska sitta uppåt eller neråt. Liksom bara iterera 10 prototyper, ta den som låter bäst, göra 10 nya. Pick one, gå vidare. Till slut så blir det någonting i stil med det där. Än så länge bara CNC och 3D-printat, riktiga kretskort såklart. Men vi är precis nu väntar på riktiga plasttools för att kunna göra det. Och den här kan styra mer än bara ljud. Den har också lite trådlöst och den har något som heter DMX för ljus. Kan det se ut så här. Testa på barn. Så att man kan i princip göra musik och sekvensa ljud och ljus. Vilket vi tycker är lite roligt. Kort så använder vi lite olika maskiner. Vi har lite grejer hos oss. En Roland CNC-fräs. Där kan man fräsa gubbar, syntar, stål och aluminium. Vinylskärare, så kan man göra fina tejpaffischer eller kläder. Laserskärare, vet ni vad det är? Passar bäst för plexiglas eller MDF. Så vi gör faktiskt egna datorer, köper färdig. För Linux och Windows-datorer bygger vi lite desktop-enheter så här. Kan rekommenderas, väldigt bra. 3D-printer såklart, kan man göra lite prover på tillbehör. Se om de ser bra ut och funkar eller inte funkar. Vakuumformningsmaskin också bra att ha om man vill kopiera någonting. Ska man bara lägga in en IKEA-skål och göra en kopia av den. Eller sådär. Mat, trays eller elektronik. Sen har vi på senare tid också börjat testa grejerna på fältet. Vi startade ett band som heter Teenage Engineering Sound System. Mycket för att se om grejerna faktiskt funkar. Här står vi och låtsas som att vi kan spela. Det blir någon slags rymddräkter, små syntar, utomhus. Inomhus, just det, vi har också fixat så man kan styra lasrar, vilket är en bra grej om man spelar live. Och då låter det så här. That's it. Jag vet inte hur vi ligger till tidsmässigt. Jag var superstressad att hinna på... Jag tror jag brände dem på dubbla tiden än vad som var planen. 84 slides på 10 minuter. Ja, ja men alltid något. Tackar. Tackar. Jag vet inte om det är tid för frågor och sådär, men då kan man ju ta det efteråt i så fall. Det är bara att hugga mig. Vi har tid med en fråga. Vi kan få, en fråga. Nej, det var inga frågor. Inte så dyrt, men det stora kortet, det kanske ligger på all in, 60 000 kanske för 10 stycken. Så ganska dyrt. Små kort, mellan 5 och 10. Men just när det blir så mycket komplexitet så blir det, då vill man göra rätt på i alla fall andra försöket.